Fortsätter vi prata om brottets subjektiva sida och då har vi kommit fram till den så kallade täckningsprincipen. Det blir mer detaljer om de subjektiva rekvisiten lite längre fram här. Men först måste vi förstå vad täckningsprincipen innebär. Ja, vad som krävs för ett brott skulle man kunna säga, men egentligen är det ju allt vi pratar om här. Men ja, en sak som krävs för ett brott är täckningsprincipen. Det subjektiva rekvisitet måste föreligga för både handling och effekt och eller fara. Så gärningsmannen, för uppsåtsbrott, så måste gärningsmannen ha haft uppsåt både till själva gärningen, handlingen, och effekten eller faran, beroende på vad det är för typ av objektivt rekvisit, om det är farerekvisit eller effektrekvisit. Eller i vissa fall så räcker det då med gärningsrekvisit och då måste ju gärningsmannen haft uppsåt till bara gärningen i det fallet. Men om vi tar till exempel misshandelsbrottet 3.5 i brottsbalk så behöver gärningspersonen, eftersom det är ett uppsåtsbrott, ordet oaktsamhet saknas, så behöver gärningspersonen då ha haft uppsåt både till liksom själva handlingen, gärningen, att slå någon på käften och effekten att när jag slår någon på käften så uppstår det en skada. Då måste jag liksom haft uppsåtet även för skadan. Det här kallas då för täckningsprincipen. Dessutom så kan man säga att det får inte finnas några ursäktande omständigheter. Det här ska vi prata om lite längre fram sen. Ansvarsfrihetsgrunder, till exempel då nödvärn. Så jag måste ha haft uppsåt både till gärning och effekt och det får inte finnas några ursäktande omständigheter. Där har vi täckningsprincipen. Jag tar ytterligare ett exempel här och då tar vi bedrägeribrottet som jag stakade mig på så himla mycket här innan. Den som med eldst, och det betyder med hjälp av, jag ska säga att den här bilden, oj, nu har inte det kommit med här, det ligger här bakom. Det står en referens i mitt presentationsmaterial till kursboken Läxrätten och samhället. Se om jag har den här. Det har jag. Bara för säkerhets skull här då, visa upp vilken bok det är jag har tagit den här bilden ifrån. Tack för lånet av den. Den är så bra. Så. Tyckte att den fick illustrera det här. Den som med äldsta, alltså som med hjälp av vilseledande förmår någon till handling eller underlåtenhet som innebär vinning för gärningsmannen och skada för den vilseledda eller någon i vars ställe denna är dömes för bedrägeri till fängelse högst 2 år. Det går så där bra när jag läser innantill idag faktiskt, får vi väl vara villiga att erkänna. Men täckningsprincipen här då. Det här är ett uppsåtsbrott. Det står ingenstans att man kan göra det här brottet på oaktsamhetsnivå, utan det här är ett uppsåtsbrott. Då måste gärningspersonen ha uppsåt till vilseledandet och att vilseledandet förmår någon, får någon annan att handla eller inte handla på ett visst sätt, agera på ett visst sätt. Uppsåtet måste alltså vara både för det och det eller det. Här har vi ordet eller, här har vi alltså två alternativa objektiva rekvisit. Här har vi ett gärningsrekvisit, här har vi effektrekvisit och effektrekvisit. Gärningspersonen måste dessutom enligt täckningsprincipen ha haft uppsåt till vinningen som gärningspersonen gör och här har vi ett kumulativt objektivt rekvisit, ordet och står mellan de här, och skadan som det uppstår på den bedragne. Den vilseledde står det ju här, men den bedragna kanske man skulle kunna säga eftersom ordet heter bedrägeri. Så, vad bra den här bilden var faktiskt för att visa, både repetera det här med gärningsrekvisit och effektrekvisit och att vi fick in ett samtal lite kort här om
alternativa respektive kumulativa objektiva rekvisit. Men egentligen syftar bilden till att visa täckningsprincipen. Gärningspersonen kan alltså inte begå det här brottet. Det är inte det här brottet om gärningspersonen bara haft uppsåt till att vilseleda någon. Men inte har velat att det ska leda till en handling eller underlåtenhet till handling. Gärningspersonen kan inte heller ha begått det här brottet om man förvisso har haft uppsåt till vilseledandet och handlingen. Men inte att det skulle leda till någon vinning och skada. Det räcker liksom inte, utan täckningsprincipen betyder att det subjektiva sidan, det subjektiva rekvisitet måste täcka alla objektiva förutsättningar. Bra, hoppas ni hängde med på täckningsprincipen.